Hjärtligt välkomna till Petters filmhörna där det idag blir superhjältar deluxe eftersom vi ska prata om Avengers Infinity War. Just det, Avengers Infinity War, kronan under av 10 års arbete från Marvel Studios. Herrejösses. Ja, 19 filmer in i denna hjältesaga. Vad kan du berätta? Jo, att lite kort, det började med attacken i New York och sen fick man se Thanos lite mer i Guardians of the Galaxy. Och sen fick man veta att han är pappa till Gamora. Ja, och att han har samlat upp de här stenarna. Stenarna, vad är det för några stenar du pratar om? Är det granit? Nej, det är tarmström. Det är 9 olika stenar som gör att han blir övermäktig. Att han, just det, de ska kalla det. Tidsstenen, att han kan, att han kan backa till det som Dr. Strange leder sig på häska i spin-off-filmen om Dr. Strange. Just det. De så kallade oändlighetsstenarna, Infinity-stenarna, som har figurerat i nästan alla Marvel-filmerna hittills. Det är The Tesseract som du mycket nämner i första Avengers-filmen som de jagar efter där. Förutom Spider-Man Homecoming, det är ingen sten. Precis. Det är ju som en liten dokusåpa, eller inte en dokusåpa, men en tv-såpa, allt detta, alla invecklingar och sånt där. Och det vi har här då, Infinity War, är ju en film med nästan 25 stycken huvudkaraktärer. Och det låter ju helt omöjligt på pappret. Jag hade bytt en väldigt konstig bok, att läsa. Ja, och det är ju en liten speciell film också. Men på något sätt så känns det som att de lyckas ganska bra. Det blir ju ett gäng olika parallellhandlingar som vi får följa. När vi då ser där jordens hjältar som slåss mot Thanos, den här rymdskurk. Som har samlat på sig alla Infinity-stenar, och det är det man har sett i de här 19 filmerna innan. Och Infinity War är lite drygt 2 timmar, eller hur? Ja, för att hinna ihop att de ska slåss så innan slutet. Ja, det är 2 timmar. Ja. Och Thanos idé med att utplåna här och universum, det var att då blir den där världen bättre. Men det blir det ju inte. Nej, men han är ju en liten speciell skurk på det sättet i att han... han är ju nästan huvudkaraktär i den här filmen. Jag minns att jag såg lite så här staplar över alla karaktärer som är med i filmen. Och då är ju Thanos, skurken, är den som har mest tid i bild. Kan man ju säga. Så att det är ju hans kamp mot hjältarna som man följer. Ju inte hjältarnas kamp mot honom. Nej, är det inte. Han gör ett dramatiskt beslut att i verkligheten kan man inte göra så. Katten är sin egen dotter, men han gjorde det för att få tag på den här solstone. Just det, den sista stenen där. Det var lite spoiler in i filmen där. Men nej, det gör ingenting. Jag hoppas att alla har... Nej, det klipper vi bort. Ja. Men för att det är därför... Gamora vill att Stalo ska döda henne för att hon har Soulstone. Just det. Han får inte reda på det. Nej, just det. Nu är vi lite inne i spoilerlandet där så att säga. Men det är säkert... Vad tycker du om filmen då? Vad tycker du om filmen då? Utan att spoila för mycket. Jo, den är bra. Den är bra? Ja. Ja, jag är beredd att hålla med dig. Det var speciellt till Krida. Vi har sett några filmer Krida, men det var... Det var bra Krida, för man har sett alla filmer tidigare. Behöver man inte fråga tecken, vem är Dr. Strange, för att dyker Hulken upp? Och varför är Spider-Man med i Avengers när han tackade nej till... Och går med Avengers i Spider-Man med Hongkong. Då behöver man sitta och fundera. Då har man det klart. Vad har de i mig i samma film? Och Spider-Man blir plötsligt medlem i Avengers. Och det är ett stort rymdköp i filmen. Och... Ja,
Stort rymdskepp. Vad får den för betyg i filmen av det? 5 av 5. 5 av 5. En toppenrulle helt enkelt, ja, från Marvel Studios. Och vi laddar ju båda två för att se den andra delen i den här historien, Avengers Endgame. Ja, och du kommer inte att komma bara veckor. Och du kommer inte två trailer. En trailer är lite mer, för man har till lite mer karaktärerna och sådana saker. En trailer den har med lite mer deppjande. Där det ser ut att hopp är ute. Ja, det var alltså trailersna inför den nya filmen. Fick vi lite smakprov där också. Det här var Petters filmhörna och jag heter Johan Lejon. Petter Benngård, den går och gapar ni sitter jag alla Newton. Det är jag som är producent för helvete. Ja. Ja. Jättebra Petter. Den var jättebra. Ja. Dictators said that London was starving, but here they are given the lie direct.